till slut så vann de mot 08 Stockholm efter 5 spelade matcher. Varför var det så tufft att spela mot 08? Jag tror det är för det är derby och det är mycket heta känslor involverade och vi träffar ju varandra under sommaren och sånt. Många i Solna och 08, så att då vill man vinna de här matcherna så att man inte har bragging rights. Sista matchen då så vann ju stort då med 90-65. Hur kommer det sig att ni gör det? Jag vet inte, jag tror vi lyckas ta bort deras viktiga spelare. Som Micke gjorde inte för mycket poäng och Joel fick i sig göra jättemycket poäng, men han fick inte med sig de andra riktigt. Så att det var väl det, det var defense som avgjorde. De hade ju ett längdöverläge. Hur tycker ni att ni så att säga, tog hand om det? Jag tror vi är vana vid det i och med att alla lag vi spelar mot har längdövertag mot oss. Så att, jag menar, vi dubblar baseline, det vet alla om och det är så vi försöker hantera det, så att det är så killar. Nu då möter ni ju Uppsala Basket här i semifinalen. De är också ett rätt stort lag. Ja. Passar det bra tycker du? Ja, det tycker jag. De är nog ännu större än 08. Och de har gett ett litet point guard som fördelar bollen bra. Men det blir tufft, men jag tror vi klarar det. Vad ska ni göra för att vinna? Det är bara spel defense, som alltid. Är defense nyckeln i ert spel? Ja, det säger vi hela tiden. Det säger Peck också. Om man ska spela för honom så måste man spela defense.